har misslyckats. Alla kan inte lära sig rita. Gick det på den lätta? Det är klart, alla kan lära sig rita. Vissa behöver inte ens använda händerna. Helt otroligt. Kommentera om du är lika impad som jag. Okej, real talk. Här kommer sanningen. Alla kan lära sig att rita 3D-former. I slutet av den här videon så kommer jag att utmana dig att rita en 3D-form. Reglerna för att rita 3D-former, de är ganska enkla. Saker som är närmare oss, de blir större. Och saker som är längre bort från oss, de blir mindre. Och hur kan man då illustrera detta? Nu ska jag visa det enklaste sättet att få till en enkel 3D-form. Häng med! Tänk dig att bokstaven Y är ute och går på en promenad och träffar på bokstaven T. Y och T är ute och går på en promenad och de träffar varandra och blir väldigt, väldigt kära i varandra. Och om de sen skulle ta och skaffa ett barn tillsammans, då skulle det se ut ungefär så här. Ett lite T-format Y skulle man kunna säga. Och det är den formen som vi ska utgå ifrån. Börja med att rita den här platta Y-formen. Nu har vi fått till ett hörn på en låda och för att vi ska få till resten av lådan så behöver vi tänka oss att ovanför den här lådan så finns det en horisont. Och på den här horisonten så finns det två stycken riktmärken som de här två armarna i Y:et pekar emot. Och den ena punkten kommer vi då se och den andra kommer vi då inte att se. Så den ena blir alltså någonstans här hamnar en riktpunkt och någonstans här borta häråt någonstans som vi inte ser hamnar den andra riktpunkten. Sen så har vi en annan riktpunkt rakt nedanför Y:et i den här riktningen. Men det är nog också på ett sånt sätt så att det är liksom utanför pappret egentligen. Men du får använda fantasin och låtsas att de här punkterna finns. En där uppe och en där nere. Och så ska vi hela tiden sikta mot dem när vi ska rita färdigt den här tredimensionella kuben. Så vi börjar här nere vid spetsen och riktar uppåt mot punkten där uppe och drar ut ett streck. Vi drar ut ett streck med pennan. Vi ska sikta ifrån den här punkten som är långt nedanför Y:et och sikta upp mot den där armen och dra ett streck där för att göra en sida av kuben. Och sen gör vi likadant på andra sidan och jag kommer vända lite grann här på mitt digitala papper. Vi siktar upp mot armen. Och sen så siktar vi då från spetsen uppåt. Sådär, nu har vi ritat en dagstidning så vi är inte riktigt färdiga. Vi ska göra färdigt taket på kuben. Då börjar vi från vänstersidan och ritar mot den här högra punkten. Och sen kör vi från spetsen på den högra armen och kör mot den vänstra punkten som vi inte ser på pappret. Och nu har vi fått till en 3D-form då. Det blir ytterligare lite tydligare om vi drar till en skugga. Men utifrån det som vi nu vet så kan vi faktiskt göra den här 3D-formen lite skojigare. Om vi vet att vi hela tiden ska sikta mot de här punkterna. Så jag utgår ifrån det här riktmärket och drar ett streck uppåt ditåt. Och det är inte så viktigt att det blir exakt rätt. Det viktiga är att det blir på ett ungefär rätt. Där. Och sen så kan vi fylla i neråt och så måste vi sikta mot den här punkten som är nedanför Y:et nu då. Och sen vill vi bygga taket och det är samma sak där då, fast då ska vi sikta mot de här andra punkterna som är här uppe. Sådär, ganska bra. Men vi ska skoja till den lite grann då genom att fila lite grann på detaljerna. Och då gäller det att tänka så här att det kommer ljus här ifrån på vår 3D-form. Därför blir skugga där på den sidan. Och där ljuset inte kommer åt kommer det att bli skuggor. Och de kan vi rita in i den här 3D-formen för att det ska bli mer intressant. Vi tar och filar till lite grann här. Lägger till lite skugga här under bitarna och i hörnerna. Så här subtila detaljer som skapar en mer tredimensionell känsla. Jag kan även skugga lite här uppe också. Då ser den ytterligare lite mer tredimensionell ut. Jag ska greja lite till med den och lägga till lite sprickor och annat och sånt. Och det här när man lägger till sprickor och sånt på en tredimensionell bild, det kallas för att man skapar en textur. Alltså en sorts yta så att det blir lite mer verkligt, om ska säga. Så att du kan föreställa dig att om du skulle ta på den här kuben av tegelstenar så skulle du känna hur ytan kändes. Så den är väl lite bucklig och lite sandig och lite sådär. Så det kan man också försöka fånga i den här bilden då. Och ju närmare skuggorna det är, desto mörkare kommer texturen bli. Desto närmare ljuset den är, desto tunnare kommer texturen att bli.
Då så, då kommer utmaningen till dig här nu. Jag utmanar dig att rita en egen 3D-form. Gör en egen video med en 3D-form och döp den till "Jag kan minsann rita 3D-former bättre än tecknarkoden". Lägg länken till din video i kommentarsfältet under den här videon. Jag kommer kolla på alla videor som skickas in och jag kommer att reagera på dem i en annan video. Det var då allt för idag. Jag hoppas att du har en fantastisk dag, morgon, kväll eller när du tittar på det här. Så ses vi i en annan video. Hej då!